Ja, då står vi här med 30 omgångar spelade av Allsvenskan. Vi vet att Malmö vann guld, vi vet att AIK och Göteborg också tog en Europaplats, UEFA eller Europa League-kval där. Och det blev en femte plats för HIF. Och Imad Khalili vann skytteligan, han gick precis förbi här, annars är det väldigt tomt på Olympia så här dagen efter. Välkommen Jesper. Tack. Du var i Stockholm igår. Ja. Fick uppleva en insats som vi har vant oss vid lite på sistone. Min fråga blir någonstans, hur mår du så här dagen efter den sista matchen? Tom. Man är rätt så tom efter en lång säsong och speciellt då när vi har haft en väldigt tung höst. Då. Så ja, trött, tom. Men du är ändå här idag? Ja, det gäller väl bara att bryta ihop och komma igen. Liksom. Det är inte så mycket att göra annat. Man kan inte tycka synd om sig själv utan man får försöka se framåt. Då. Innan vi fortsätter med Jesper så ska vi få en snabb resumé av den här säsongen. Roar Hansen presenterades som ny tränare i december förra året. Förväntningarna var stora efter ett lyckat gruppspel i Svenska Cupen. Men den 3 april förlorade HIF mot IFK Göteborg på Olympia. Filip Haglunds mål i den 4:e minuten stod sig matchen ut. Och inget fortsatt cupspel för HIF och inget Europaspel. Nej, men vi var kanske lite för nöjda över insatsen mot Djurgården. Kanske. Några dagar tidigare spelade HIF allsvensk premiär. Det blev 3-0 hemma mot Djurgården. Alla målen kom i den första halvleken, 2 av Akam och det första gjordes av Mattias Lindström redan efter 5 minuter. Och det var starten för Lindströms enastående vårsäsong med ledning i allsvenskans skytteliga. I allsvenskans 90-åriga historia har han gjort det ingen annan lyckats med. Ett mål per match i de 6 första omgångarna. Sen då? Mål torka. Ja, nej, det är... Det är väl de som ska göra mål som gör mål nu istället. Så kan vi säga. Det här var också säsongen då HIF avtackade 2 trotjänare. Materialansverker Eliasson och målvakten Daniel Andersson. Fin. Där är någon räddning också. Följetången under hela säsongen var annars arenabygget. Kalkylen var klubbad och klar. Men kalkylen höll inte och nu ska HIF fortsätta reda ut hur man ska klara budgeten. Besked om det väntas först under våren och bygget skjuts alltså ytterligare på framtiden. Men tillbaka till den allsvenska säsongen och omgång 3, då kom första förlusten 1-2 hemma mot Mjällby efter att Peter Larsson blivit utvisad för första gången den här säsongen, men inte den sista. Kommer utvisningen och sen blir det problem med en match, en man mindre och sen släpper vi in ett mål och ja, det är inte bra av oss. Det är bara att ta nya tag, det är match på torsdag igen. Sen följde 6 raka segrar innan Skånederby till Malmö som slutade 1-1. Och under den perioden spelade HIF 9 raka matcher utan att förlora och som mest var serieledningen 5 poäng. Den 27 juni spelade Alejandro Bedoya sin sista match när HIF förlorade hemma mot AIK. Och den 15 juli spelade Maimar Lango sin sista match när HIF slog Öster hemma med 3-0. Sen gick hälsenan av och då var vi framme vid omgång 17 där HIF slog Göteborg borta med 4-2. Det var då som det vände. HIF tappade serieledningen och kom aldrig tillbaka. I've been good to the team. The team has been good to me. I have done my best and I have helped the team in many cases. But now I'm not worried about the contract. My main worry is to get fit and get back and stand on my feet and keep doing what I love. Arnors Marason, Imad Khalili och Emma Boateng kom in i laget, men det fyllde inte luckorna efter Maimar Lango och Alejandro Bedoya. Den 15 september förlorade HIF borta mot Häcken och nu startade en resa som var långt ifrån vårens succé. Systemet 4-2-3-1 hade skrotats för länge sedan och spelarna började nu uppträda osäkert, viljelöst och spelet var mediokert. Jag tycker vi HIF-spelarna har pratat tillräckligt nog. Det är dags att börja leverera med bena. Prata med bena istället för käften. Jag har egentligen inte mer att säga än det där. Prata med benen istället med käften. För oss HIF-spelaren vill märka. Den 3 oktober kom beskedet att HIF bryter med Rashid Bouaouzan efter ett bråk mellan spelaren och tränaren Erik Edman. Det var ytterligare ett kvitto på att saker inte stod rätt till i klubben. Det har varit lite media drev runt HIF, men... Det ingår ju när man är tränare eller om man spelar i allsvenskan så kan det ju hända. Men det är klart att det som jag reagerar på är kanske att vi bidrar till det själv genom att
någon pratar lite bredvid mun på något vis. Och då blir man både ledsen och förbannad. Under Allsvenskans sista 8 matcher tog HIF en seger. Det blev en femte plats till slut. Och målsättningen om Europaplats kom på skam. Nu väntar en utvärdering om vad som egentligen hände. Var det fel i HIF och i så fall, vem bör kanske lämna Olympia? Även om Allsvenskan är över så följer en intressant höst och vinter som ska staka ut nästa säsong. Vad vill klubben? Vilka regler ska gälla i HIF? Och vilka är med på den resan? Ja Jesper, ni slutar femma, men det kanske inte just placeringen som väcker lite besvikelse hos supportrar och andra runt HIF, utan det är mer på sättet. Ni blir femma från att ha lett serien under våren där ni spelar fantastisk fotboll och så vidare. Vad ser du för anledningar till det här raset om du nu ska summera? Nej, vi ser ju vad som händer på planen, men sen jag har sagt det nu och det var därför jag var lite motsträvig till att ställa upp just idag. Jag tror vi vill summera lite internt först. Och sen har vi en rätt så klar bild, men som vi egentligen inte vill kommunicera ut helt ännu då. Vi vill liksom, ibland måste man reflektera ett par dagar. Nu kom vi hem sent igår och är besvikna väldigt på hösten. Men samtidigt så vill vi göra en klar analys av att först innan vi tillsammans. Vad kan en sån leda till för konsekvenser? För någonstans att en Europa plats som mål inför säsongen. Får det några konsekvenser när man inte når dit? Ja, men självklart så får du ju det. Ja. Du får ju hela tiden ha nya planer på konsekvenserna ekonomiskt och hur vi tittar framåt, hur vi planerar. Där är man ju hela tiden, men du får ju ändra planer utifrån vilket resultat du kommer med. Förra året så var det kanske en boll från Akam som var en meter innanför linjen på Råsunda, vilket gjorde får stora konsekvenser på tabellplacering. Nu så var vi ju långt framme och vi både trodde och hoppades på att vi skulle ha en Europaplats så sent som för ett par månader sedan. Hur mycket tar du, för någonstans är du sportsligt ansvarig, hur mycket tar du på det att det inte har funkat? Ja, men jag är givetvis oerhört besviken som alla andra. Men sen det är ett lag på planen och det är ett lag utanför. Och vi är en klubb som ska stå tillsammans och vi tar alltid alla beslut tillsammans. Men givetvis så man måste se sig i spegeln och reflektera och se vad man kan göra bättre och se vad man gjort sämre. För ett år sedan så var det en väldigt stark gruppsammansättning i det här. Det var ingen som kunde rubba dem och ingen som kunde sticka ut. Det fanns tydliga regler och sånt. Är det någonstans där vi hittar anledningen att det har blivit lite slappt? Ja, men lite slappt tror jag inte det är. Men du har rätt i det att säga att det var en stark grupp. Mm. Eller har varit hela tiden. Men den förändras ju inte på en dag. Mm. Vi har nog sett tydligt att alltså fort plocka ut en spelare eller sätta in en ny spelare, det blir en ny grupp hela tiden. Och det är det som är lite speciellt i fotboll, att det hela tiden är en ny grupp. Så fort du gör små förändringar så blir det en ny grupp. Mm. Det kan vara förändringar i en laguttagning som påverkar. Och ofta kommer inte det fram när resultatet på planen går bra. Jag tror nog att vi har varit rätt uppmärksamma hela tiden på att det varit förändringar i gruppen och i dynamiken faktiskt. Även när resultaten gick bra och spelet funkade väldigt bra. Men om det finns illojala spelare som inte rättar in sig i ledet, att de reglerna gäller här och den här kulturen, kommer ni göra det obekväma och liksom rensa ut lite? Jag tror inte vi har några illojala spelare så, utan alla vill vinna och göra det så bra som möjligt. Sen så är det en del, om vi nu har varit mycket snack om regler och sånt, men det är ju självklarhet att man kommer i tid och gör sitt bästa, och det gör våra killar också. Det funkar. Liksom. Det där har varit en liten tidningsanka. Jag tror att vi har inte sämre stämning i truppen än något annat lag. Givetvis så när man förlorar så blir det sämre och då mår folk dåligt. Liksom. Men däremot så kanske vi får vara noggranna och titta på balansen med olika
spelartyper och karaktärer och sånt och vara mycket noggrannare där. För vi har tappat en hel del undervägs starka karaktärer som påverkar en grupp. Det känns inte något som hänt nu, utan det är en process hela tiden. Det känns som det som har varit er styrka på modern tid, vad nu modern tid är, det är att ni har sprungit kopiöst mycket ända till 95 minuten. Ni har gjort försvarsjobbet. De där delarna har vi inte sett riktigt under från sommaren och framåt. Jag tror nog, jag är rätt så säker på att grabbarna känner att de har sprungit minst lika mycket, om inte mer. Sen så är det så att under våren spelar vi fantastisk anfallsfotboll. Alla fokuserade på det, alla berömde oss på det, och vi släppte in, vad var det, 8 mål på 13 matcher eller något, och sen helt plötsligt så har vi släppt in mycket mål, och då fokuserar alla på försvarsspelet. Mm. Det är lite paradoxalt det där, att vi spelar en fantastisk anfallsfotboll i våras och släppte in lite mål. Det var ingen som snackade om vårt försvarsspel då, men det är väl lite svenskt och lite som reaktionen blir. Vi har nog, vad jag har upplevt nu, inte jag inblandad i träningarna och sånt, men vi har fokuserat mycket mer på defensiven och tränat defensivt i höst, och trots det släppte in fler mål då. Så men då, det är väl en liten tankeställare vi måste få med oss, att det är nog inte bara en klyscha det där med anfall är bästa försvar, utan sen är det nog löpmeter och samhandling och sånt som är viktigt. Men jag förstår vad du menar, men om anfallsspelet klickar eller att det slutar fungera och så ställs man inför faktum att oj, vi måste ha ett försvar också. Kan det varit så? Ja, jag vet lite, men jag tror det vill vi väl analysera först, men samtidigt så om anfallsspelet klickar så kanske vi ska se hur vi ska spela en bättre anfallsspel och hur vi ska utveckla det. Och på ett sätt att har du bollen så är det lätt att försvara också. Och hur delaktig är du i den filosofin? Nej, men jag är mer, vi bestämt en linje i klubben för ett bra tag sedan, liksom vilken väg vi vill vandra liksom. Så det är mer övergripande strategin och sånt, men jag har aldrig inne och grottat i detaljerna så där, mer än för en vanlig dialog med Roa och gänget som man gör tillsammans liksom hela tiden. Men om du ser att det är uppenbart är på väg åt fel håll kanske, som vi nu sett under hösten, är inte du inne då och försöker justera ut den där vägen som du pratar om hela tiden? Nej, men vägen är nog rätt så tydlig, och Roa och hans gäng har fått ett uppdrag som han har tagit till sig, och vad vi jobbar mot. Mitt viktigaste är att jag och klubben i övrigt står bakom och inte ändra på den linjen vi har bestämt oss för. Utan att vi backar upp, och så man kan inte vaja fram och tillbaka. Vi har bestämt en linje som vi vill följa, och så vill vi få med folk på tåget där. Innebär det också att ledarstaben blir intakt, såvida inte någon av dem väljer att hoppa av själva till nästa år? Ja, det har vi inte fört några som helst diskussion om det, utan vi har startat en resa och vi har fått ett uppdrag från klubben, och att gå mot ett mål tillsammans. Så vi har våra ramar då i förhållande till den strategin. Och det här innefattar ju ekonomi och förutsättningar som vi har i Helsingborgs IF liksom, för att hitta in på det spåret. Och det uppdraget har jag fört vidare, och det kommer vi jobba efter. Bra, vi ska inte släppa det riktigt. Det var så att det två före detta HIF-are, de tog ju upp sina lag till Allsvenskan, P.O. Ljung och Hasse Eklund. Jag träffade Eklund precis innan ett tennispass här tidigare idag. Han skulle spela med Sven Andersson och höra lite om känslorna dagarna efter. Har du hunnit smälta det som hände egentligen i Falkenberg? Nej, det har jag knappt gjort. Det är en fantastisk upplevelse, och alla som inte har vunnit en serie förstår nog inte riktigt vad det innebär. Man gör en härlig resa som startar i januari månad och sen kulminerar det i november, och vi har upplevt många saker tillsammans, och så får man en sån riktig fantastisk eufori i sista matchen. Det är helt underbart. Beskriv känslan. Ofta säger man att jag kände bara en tomhet efteråt, eller vad det vill glädje?
Ja, det var bägge delar. Det var en stor tomhet, för helt plötsligt är det färdigt, är det verkligen slut, har vi lyckats? Och sen var det en vild glädje, man ville vara precis överallt och krama alla och springa runt. Så att det var väldigt blandade känslor faktiskt. Men mest var det ju bara en stor glädje, och man såg verkligen hur alla andra blev så himla glada. Det var gamla farbröder kommer fram och gråter och kramar en, och liksom det känns fantastiskt. Jag pratade med den andra succétränaren, P.O. Ljung, i morse. Han sa att ni har levt lite med olika förutsättningar. De har fått tvingats prata om SM-guld hela tiden. Ni har duckat, du har vägrat ta det i din mun. Beskriv det förhållandet. Det är två olika lag som går upp egentligen. Ja, det är det. Vi är, som P.O. säger här då, så har vi olika förutsättningar. Och min strategi var ganska klar tidigt, att vi behöver slå i underläge, och det är väldigt svårt för en klubb som Falkenberg att ha den här styrkan och uthålligheten och vara med hela vägen. Man ser på Ljungskile som var bra under våren, sommar, men sen orkar de inte förlora de sista fyra matcherna. Och vi har verkligen orkat hela vägen och haft den här uthålligheten, och det har passat oss väldigt bra att inte säga ordet allsvenska utan slå i underläge. Och jag tyckte P.O. gjorde rätt som gick fram ganska tidigt, att det här är vår målsättning. Vi ska upp och förbereda alla på det snacket istället. Och det har ju varit två framgångsrika strategier som det har visat sig. Hur har ni bearbetat detta under hösten i takt med att det närmar sig slutet? Ja, det sista biten har ju mer 70% har varit mental träning kan man säga, och mindre fysiskt och tekniskt. Utan det gäller att hålla rätt fokus på rätt saker. Vi har pratat om olika scenarion, vad som kan hända, och att folk, mer media, vill ha kontakt med oss och sådana saker. Men att vi ska försöka hålla det, att vi tar en match i taget. Jag försöker vinna nästa match. Vi har gått på pumpen lite på slutet här mot svåra lag som vi har mött på bortaplan. Men då har vi liksom ändå kommit tillbaka. Vi har haft en stor glädje, och killarna har verkligen tagit det en match i taget på bästa sätt. Hur mycket har Kalmar-ryktena påverkat dig i slutet? Nej, jag har försökt hålla det ifrån mig så mycket som möjligt och fokusera verkligen på Falkenberg. För att det är en stor skillnad om man lyckas ta upp ett lag eller om vi skulle falla på målsnöret. Och jag vill inte att sånt skulle störa. Jag fick ju en liten förvarning, för det var väldigt mycket snack om Roar och HF och Öster förra året, när Roar var den situationen med Öster. Och jag tyckte jag lärde mig en hel del i hur man skulle slå bort det därifrån. Så jag är väldigt glad att vi lyckades ro detta hamn, att de här ryktena och sånt inte har stört någonting. Och nu, är du klar för Kalmar? Ja, det är jag faktiskt. Och det känns lite vemodigt att lämna Falkenberg efter den här framgången vi haft tillsammans. Men samtidigt ska det bli kul att få en ny start i Kalmar och jobba med lite bättre förutsättningar på en helt annan nivå med den organisationen som Kalmar har. Så det ska bli himla roligt. Hur länge har detta varit klart? Ja, det har ju varit klart en liten stund innan detta. Men jag har försökt hålla det ifrån mig och varit väldigt tydlig med att det är Falkenberg som gäller först och främst. Och så som situationen blev i Kalmar också, tyckte jag det var himla bra, för att jag tyckte att både Nanno och Henrik Rydström skulle få den avtackning som de förtjänar också. Så att nu är det fokus på det nya stället, och då kommer Hasse Eklund in, så det känns väldigt bra. Och när börjar du? 7 januari, första träningsdagen. Du, HF slutar femma, och det är ju inte kattskit egentligen om man tittar på tabellen sett till förväntningar, men på det sättet de gör det. Hur har du sett på HF säsong? För jag antar att du har tittat lite på dem. Absolut, nej, jag tyckte de började fantastiskt bra och gick väl nästan för bra där. Man var överraskad hur snabbt han fick ihop laget Roa där. Sen så tycker väl jag utifrån att när Bedoya försvann och May Malango blev skadad, så är det två tunga motorer i det här laget. Det här navet som man inte kunde ersätta, och det är väldigt tungt som tränare när man tappar två så centrala figurer. Och även om det kommer in nya bra killar här, så är det i laget har inte kommit ihop på samma sätt, och de har inte hittat sina roller. Och jag lider verkligen med Roa, för det är så himla tungt när två viktiga pjäser försvinner och man inte får ordning på det, och det är lite skador och lite avstängda och sådana saker. Men jag tror att de kan lära sig av det. Som du sa innan, femteplats, det hade jag tyckt var bra innan. Nu är man kanske missnöjd för man har varit i toppen och halkat bakåt. Hade man kommit underifrån och nått en femteplats hade man varit nöjd. Men jag vet att de kommer ta nya tag. Sofia Arvidsson och Johanna Larsson och gänget står bakom oss och spelar, och det är ingen slump att vi träffas här i Rackethallen, eller Olympiahallen som den heter i Helsingborg. Din partner har kommit här precis, din tenniskombatant Sven Andersson. Ska vi få en bild på honom också där? De står och tittar. Vem är bäst av er då? Ni ska mötas nu. Ja, jag är den klart bästa spelaren. Sven, kom hit lite. Hasse Eklund hävdar att han är den klart bästa spelaren av er två. 15-2 i set, så att han har fått 2 set sista 15, så att det är klart han är bäst. När kom de 2 seten? Är det nu i nutid?
Ja, sen vi började spela i somras. Ja, då är formen ändå ganska bra. Ja, det ser bra ut. Men han spelar nog på ett rus nu, så att idag blir han nog farlig. Vem är sämst förlorare? Nej, vi är faktiskt två väldigt bra förlorare, bägge två. Även om jag har förlorat mest. Ja, vilken succé för Örebro och Falkenberg. Två lag med olika förutsättningar. Ja, men absolut lika tuffa uppdrag. Det är inte alltid lätt som PO. Han kom dit med ett klart uppdrag och var favorit. Liksom. Och klara det är oerhört starkt gjort. Men POs kompetens vet vi om. Väldigt, väldigt duktig. Och sen Hasses resa där med Falkenberg har också varit fantastiskt bra. Så, ja, vi producerar spelare och tränare i Helsingborgs IF. Ångrar ni er om Eklund här? Ni stod utan tränare då, precis innan ni tog in Roar. Och han var ledig. Nej. Det gjorde vi inte. Utan var saker sin tid. Liksom. Mm. Utan vi bestämde en väg och Roar gjort ett fantastiskt bra jobb. Och kommer att göra i framtiden också. Så. Mm. Men sen är det jättekul att två gamla HF gör det bra. Det är ju alltid kul. Bra. Vi har sett här de senaste dagarna Hampus Svensson från Vinberg, vi har Kanoté Boateng, Granit Sheriffi och Leo Englund har provspelat. Kan vi avskriva något namn här av dem vi har testat, eller är det någon namn vi kan räkna med till nästa år? Nej, inte avskriva någon, utan vi följer upp. Det ingår ju också lite i vår strategi att vi måste hela tiden ha antennerna ute och titta lokalt och visa att det finns en möjlighet om man jobbar på att komma till HIF och utvecklas här. Och, vi har de förutsättningarna vi har. Så som du räknar upp tabellen här. Liksom, och de som kommer 1, 2, 3 nu, det är ju egentligen de tre största klubbarna i Sverige som har lite större resurser och förutsättningar än oss. Så vi måste vara bättre än de klubbarna på många bitar. Och det har vi varit de sista åren i förhållande till intäkter och vad man får ut på planen. Så det här ingår ju i strategin att vi måste bli ännu bättre på de här bitarna. Att producera och utveckla spelare. Liksom. Mm. Och även titta då på var vi hittar dem. Har ni någon möjlighet till nu under hösten springa in en liten träningsmatch, testmatch för att... Ja, vi kommer spela både med akademilaget och eller något mixat ett par matcher här. Mm. Internt. Nej, inte internt. Vi kommer lägga in ett par matcher under november. Ja. Både A-truppen och akademitruppen. Och U17 tror jag tränar hela november ut, och det kan bli att vi tittar på fler fall. Mm. Snackisen precis innan vi ställer oss här var med i Malango till Malmö. Bör det göras om. Ja. Och du har fått svara på det såklart. Ja, vad svarar du på det? Nej, vad ska jag svara? Liksom, jag har hört det ryktet och mig vet om att vi står här med öppna armar och vi försöker egentligen lägga det på det upplägget. Han sitter på korten och vi känner liksom att vi finns här för honom i detta fall. Att han ska bli frisk och han ska fortsätta sin fotbollskarriär ut i Europa, vilket han har varit väldigt tydlig med att han vill. Mm. Och det är han värd också. Han har gjort det steget via Sverige och gjort det fantastiskt bra i HIF och ska gå till en större liga, och i min värld så spelar Malmö FF i samma liga som oss. Och det skulle förvåna dig mycket om han går dit? Det skulle förvåna mig mycket, ja. Men det har hänt större saker för. Men han vet i vart fall om att vi finns här och gör det upplägget och kommer lägga allt vi kan för att han ska fortsätta sin rehab här och bli frisk och sen gå vidare. Sen om vi lyckas med det eller om han vill det, så det får vi se. Mm. Annars är det ju så att du har en intakt trupp nästan till nästa år. Erland Hanstveit och Kristoffer Andersson går i väntans tider och ni ska träffas. Och hur går de diskussionerna? Ja, men de går väl bra. Det är som sagt, så summerade vi säsongen eller avslutade säsongen igår, och nu vet vi vad vi har för förutsättningar. Mm. Eller det vet vi inte riktigt ändå, men med tabellen och sånt, så den räknar vi med att vi för här närmsta dagarna, just med de två killarna.
Sen så kan det ju alltid hända, det har hänt saker förr liksom, att, att även om du har kontrakt på spelare så kan det ju ske saker. Den här svångremmen som man kanske tror någonstans kommer nu med pengaflödet här från Olympia, gick in med 6 miljoner i underbalanserad budget och ytterligare kanske 2-3 miljoner nu när vi summerar allsvenskan. Har det slagit där redan? Är det en... Jag är fullt medveten om det hela tiden, och det är det som är det svåra med fotbollen, att resultaten påverkar och ju bättre resultat du gör på planen ju mer intäkter får du och så vidare. Men samtidigt så ingår det, vi vet vilka förutsättningar vi har och vi kan leva med på längre sikt. Det är därför vi gjort några förändringar under vägen för att hitta den balansen och det vi kan mäkta med. Och sen så att kanske växa steg för steg i framtiden och med en strategi i botten som vi följer striktare. Hur stor ska truppen vara nästa år? Den ska nog vara runt som i år, 24 spelare kanske. Finns inga tankar på att minska den? Vi har ett... Jag vet, Nanne Bergstrand satt här efter matchen. Ja, men där har vi nog legat betydligt steget före. Kalmar har haft en väldigt stor trupp bland annat. Och vi har haft det, det satte vi för länge sedan, att vi ville ha en spetsig trupp. Sen har vi en, i och med vi spelar då med juniorlaget i division 2, så har vi lite bryderi i med registreringarna där vi får ha någon extra spelare på grund av att vi inte kan flytta vid skador och avstängningar, spela mellan just de två trupperna. Det påverkar lite sådana beslut. Apropå akademin, vilka spelare är det som är aktuella för A-truppen? Nej, alla. Vi får inte glömma bort det här med akademin. Det är som jag sa här, det är vårt juniorlag som spelar i division 2. Det är två registreringsnummer, men det är en och samma klubb och det ger oss lite fler möjligheter i förhållande till ålder och sånt. Men sen ger det en del begränsningar i det jag sa med att flytta spelare. Så vi fortsätter på den vägen och vi har haft ett bra utfall på det, men det, trots allt så är det bara ett år och inte ens det vi har hållit på med det. Utan det är många beslut man tar som man förhoppningsvis får skörda lite längre fram. Då. Är det fortfarande lika roligt att vara sportchef i HIF? Det är aldrig roligt. Jag har jobbat med fotboll hela mitt liv. Man mår efter resultaten. Men ena veckan mår man som en prins och sen förlorar man match och då mår man skit. Man lever med det här, men det är en livsstil. Det är aldrig roligt, sa du först. Menar du det? Oftast är det roligt. Ah, okay. Men jag menar, när du vinner så är det fantastiskt att få jobba för en fotbollsklubb man brinner för och allting. Men sen så är det upp och ner. Liksom. Förluster är tunga. Och nu har vi haft mer än vad vi är vana vid i höst. Då. Har det påverkat dig om din fortsatta karriär? Du vill fortsätta? Ja, men det är ju inte, det bestämmer man inte alltid själv. Liksom. Men någonstans så är det så att man kan inte bara vara kaxig i och tycka det är kul i medgång. Man måste stå där också. Man har ett ansvar för sin klubb och sina spelare och för sina tränare och sina kollegor. Men sen är det ju inte, det är ju en konkurrenskraftig bransch och det är ju inte alltid man tar besluten själv. Bra, tack så mycket Jesper för att du ställde upp idag. Och vi ses framöver. Hej!